Därför slingrar sig banan till Klareströms bruksområde, till Ankarsrum och vid Gunnebo bruk. Med järnvägen kom också den nya tiden till byn. En stins i uniform, stationshus formgivet av arkitekt från Stockholm. Det finns ingen järnväg längre. Att möta tåget blev ett lördagsnöje, och det var vid stationen som allting hände. Där blir nu till exempel en 60 bilar mer som ska gå hem med frakter. Då blir det ju ännu värre. Vi jobbar i en väldigt tuff bransch. Vi får kämpa för att vara något sånär lönsamma för att kunna tjäna de pengar som behövs för att klara av våra investeringar. Begriper något som är med och tittar eller lyssnar. Och jag tror att om man lägger argumenten riktigt så kan man lyckas med det här. För den här järnvägen har stora förutsättningar. Det finns ingen järnväg. Väldigt sent. Vi har ju redan tvingats avveckla järnvägen. Det finns ingen järnväg. Det finns ingen järnväg.
det är ingen som begriper något som är med och tittar.